Ja, hörni, nu är det dags för ännu en gång med mig. Nu när solen börjar skina, fåglarna börjar kvittra och knopparna på träden blir gröna, då får man den där lite extra vårkänslan. Men nu ska inte jag stå här och babbla. Välkommen till vår med Ash. Ja, hörni, i detta avsnitt ska vi hålla på lite med blommor. Vi ska även pyssla en hel del och så ska vi besöka köket och laga en härlig vårmaträtt. Välkomna! Så här när våren börjar titta fram så tittar jag även blommorna fram. Och idag tänkte jag att vi skulle göra lite fina buketter med hjälp av de här blommorna då. Häng med! Ja, hörni. För att göra min blombukett behöver ni först och främst plocka blommor. Och det behöver inte vara vilda blommor. Ni kan sno några ifrån grannen. Välj några blommor som tilltalar er, hörni. Och de ska ge er den där lilla extra vårkänslan. Sedan tar ni lite ståltråd och virar ihop blommorna. Ja, hörni, nu hade jag tänkt att måla den här muggen som jag gjorde för några dagar sedan. Då kanske ni tänker, men Ernst, varför målar du en mugg? Jo, hörni, ibland måste man bara gömma undan den där vardagliga stressen och bara sätta sig ner och måla en mugg helt enkelt. Så vi kör igång. Ja, hörni, för att göra min mugg behöver ni en helt vanlig vit mugg och lite färg som fastnar på muggen. Sen är det bara dags att måla. Måla något som tilltalar dig och ger dig en vårkänsla. Ja, hörni, nu är vi tillbaka efter lite tekniska problem. Och jag tycker det här med muggar, det är lite för stressfyllt för min del. Men nu kör vi. Ja, hörni, nu sitter vi här vid köksen och ska göra lite vårpyssel med vårkänsla. Först hade jag tänkt att vi skulle börja göra lite stentroll, hörni. De kanske ni kan ge till mormor eller ja. Om hon lever. Ja, hörni, för att göra mina stentroll behöver ni lite stenar och lite färgpennor. Måla ett litet trollansikte på trollen och sedan så har ni gjort stentroll. Simpelt och vackert. Ja, hörni, nu på våren så börjar djuren på land komma fram. Även fiskarna. Och då tänkte jag så här, hur mysigt är det inte egentligen att sitta bredvid en brygga och vifta fötterna i vattnet och bara fiska. Så därför tänkte jag göra ett flöte idag, hörni. Ska tälja av den här ett flöte då. Häng med! Ja, hörni, för att göra mitt flöte behöver ni bara en liten bit trä och en kniv. Tälj flöte som ni vill ha det, men så att det fortfarande får en bra funktion. Ja, hörni, som ni alla vet så skulle det bli ett träflöte, hörni. Men jag råkade tälja en sån här träsmysk. Ja, det här med att tälja, det är inte min grej, hörni. Så vi går över till nästa grej. Ja, hörni, det här pysslet är för er som gillar lite mer papperspyssel. Och ja, nu när våren kommer så gillar ju många att åka moped, cykla och köra motorcykel. Men jag har då inget motorcykelkörkort, så idag tänkte jag att vi ska pyssla vårt alldeles egna motorcykelkörkort, hörni. Ja, hörni, för att göra mitt körkort behöver ni en sax, papper och en penna. Börja med att klippa ut en form av pappret och sedan börja rita och skriva hur du vill ha det. Sen är bara att använda körkortet. Lycka till! Ja, hörni, nu är vi här i min absoluta favoritplats. Köket. När jag kommer in i ett kök så känner jag bara börja rycka i fingrarna. Jag vill bara laga mat, och hörni. Det är precis vad vi ska göra nu. Vi ska göra nässelsoppa, min favorit. Ja, hörni, nässelsoppa, det är någonting som jag älskar. Och det påminner mig om de vårdagar då jag var liten och gick och plockade nässlor åt min mor som kunde laga nässelsoppa. Men hörni, nu ska vi inte stå här och babbla. Nu börjar vi laga. Börja med att koka upp vattnet och sen slänger du i brännässlorna och ägget. Så fort vattnet börjar koka så häller du i lite salt och tillsätter rosmarin.
Sen ska du låta soppan stå och koka i 30-40 minuter, hör du? Ja, hörni, nu när soppan står och kokar här så ska vi gå och göra en liten annan sak. Häng med! Ja, hörni, nu sitter vi här med lilla pisselhörna och nu hade jag tänkt att vi ska sy ett örngott. Till hjälp har jag då det här vita tyget och min sylåda jag fick av min mormor. Häng med! I ran away in floods of shame. I'll never tell how close I came. Ja, hörni, det blir inte alltid som man har tänkt sig och jag råkade göra den här mössan istället, hörni. Men vi fortsätter sy helt enkelt. Häng med. Ja, hörni, här har vi slutresultatet precis som jag tänkte mig. En fin morgon helt enkelt. Nu hörni, nu går vi och tittar till nästa soppa. Häng med. Ja hörni, lägger an finaler då. Lite random. Så har vi då rapsolja hörni. Nu kör vi. Ja hörni. Men hör då Ernst, när ska vi få med det program och snicka lite du vet? Men jag snickar inne. Jag vill inte ha det mitt program. Far åt helvete. Förlåt. Ja hörni, så där går det. När det kommer de jävla snickare. Försöker ta över ditt tv-program. Ja hörni, nu när soppan är klar så ska vi väl avnjuta den. Häng med. Hörni. Fantastiskt god. Nu vill jag tacka er för att ni har kollat på detta avsnitt av Vår med Ernst. Och i sommar är vi tillbaka med säsongsfinalen Sommar med Ernst. Missa inte det. Ha det så bra hörni. Hej då. Aj som fan! Jävlar hörni! Ja hörni, kan ni ta ner mig nu? Ernst, vi måste gå och äta alltså. Vi ses sen, vi ses sen. Kom tillbaka! Hörru! Hörni! Hallå! Hörni! Hörni! Inte kul! Hjälp! Hörni!